Alltså, ja. Mer behöver vi inte säga det. Det kommer sen när han har blivit dömd. Jag ska fucking exposa hela han. Jag ska lägga upp på ju, alltså överallt. Han ska, jag ska förstöra hans liv. Det. Är du vän med dem? Absolut inte. Hur fan? Har du bevis? Ja, förmodligen har jag. Eller vadå för bevis? Att jag blivit slagen eller att de har våldtagit mig? Ja, när de vill dem. Och det är bland annat det som vi kommer att diskutera idag. Om hon har blivit våldtagen. Eller slagen. I tidigare video så hör ni också när hon kallar honom för Don V. Så jag behöver inte kalla honom längre för Leo. Sen om det är förtal, det är inte min uppgift att avgöra. Och det är inte heller min uppgift egentligen att avgöra om hon har på riktigt blivit våldtagen och slagen. Det är egentligen rättsväsendet. Men de har ju lagt ner det. Men hon har valt att gå ut och berätta det på Instagram. Och människor vill att jag ska lägga en reaktion på detta. För jag står upp för rättvisa. Och jag yttrar mig alltid när det kommer aktuella ämnen. Och när jag ser att det finns lite orättvisa så vågar jag gå emot strömmen. Och det kommer jag göra idag. Och syftet med den här videon, det är inte att ni ska hata på henne. Men det finns tyvärr en annan inblandad som är i princip i samma ålder som henne. Det skiljer sig 2 år. Som är hatad och även hotad just nu. Och kanske håller på att riskera sin karriär som han har byggt upp under många år. Om både polisen som är kvinna, förhörsledaren och även åklagaren som är kvinna har lagt ner det här ärendet för att de anser att bevisen som finns där är så starka på att saker har skett i samtycke och att även saker från hennes historia inte passar in. Då betyder det att de har tagit det här beslutet. Vem är vi då på nätet och döma han när de som är utbildade för detta har tagit slutsatsen att det finns tillräckligt med bevis för att släppa honom. I många andra fall så brukar de lägga ner det med anledning av att det finns brist på bevis. Här är det skillnad. Ta hänsyn till detta också. Han slog dig för du inte ville ligga. Nej, han slog för han ville visa makt. Killar, du vet, han tror de är något. Vad ska du? Jag ska ingenstans. Jag bara sminkar mig för jag är tråkigt. Och vi ska dygna här i natt. På fucking behandlingshemmet. Så det är så. Hold up. Va? Men vadå? Typ de vill, ja vadå, de vill, ja de vill, killar är fan trash. Alltså gud, jag har aldrig hört något så fint. Alltså ja, killar är helt. Är det därför du sitter inne? Alltså på sätt och vis ja, eftersom det var efter det jag började det grova drogmissbruket. För att jag ville inte tänka liksom på det. Så på ett sätt ja, på ett sätt nej. Men i grund och botten nej, för att jag hade ett drogmissbruk innan det hände också. Det är ett misstag. Jag tog hasch. Jag vill först att vi tillsammans tittar på en videofrekvens ifrån hennes egna historia som jag anser är mycket vilseledande. Ja, jag polisanmälde ju de här som gjorde det. Och fick reda på för kanske en månad sedan att allt har blivit nedlagt. Fast polisen både har videobevis, DNA-bevis och att killarna har erkänt. Fast än att polisen både har videobevis, DNA-bevis och killarna har även erkänt. När man hör något sånt så tänker man direkt, vad fan är det för fel på rättsväsendet i Sverige? De är åt helvete. Hur fan tänker de? Killarna har erkänt våldtäkt. Det finns DNA och det finns videobevisning. Och ändå så släpps de fria på gatan. Är det inte så många tänker eller? Jag tycker faktiskt att det är ganska oschysst att lägga fram det på det här sättet. Både mot Don V och även mot rättsväsendet. För att när man kollar på de här 3 punkterna som du nämner här. Videobevis. Videobevisen, talar den för din fördel eller för din nackdel? Den talar inte för din fördel. För att tittar man på din historia som du har lagt fram både på sociala medier och även för polisen,
så visar videobevisningen från den kvällen helt annorlunda saker. Så det är inte till din fördel. När det kommer till DNA-bevisningen, när man lyssnar på din historia som du har lagt ut, så nämner du att du hoppar från lägenhet 1 till nummer 2 till nummer 3 och att det är många killar vänster och höger och ja, alla har varit båda i princip. Så det låter nästan som att ja, 4-5 personer har i alla fall enligt dig gruppvåldtagit dig den kvällen. Men vad är det verkligen den tekniska bevisningen visar? Visar den verkligen att det är mer än en persons DNA på dig eller i dig den kvällen? Nummer 3, de har erkänt. Vad är det de har erkänt? Har de erkänt att de har våldtagit dig? Det är ett mycket känsligt ämne. Man måste vara mycket specifik här. Nej, de har inte erkänt det. Har de kanske erkänt att de har träffat dig den kvällen och att någon av dem har haft sex med dig den kvällen? Jag tycker att man måste vara väldigt tydlig i sådana ämnen. Annars kan det skada människor ordentligt. Men de... Ja, i videosen så säger polisen att det såg inte ut som att du inte ville. Och vi hörde inte dig säga nej. Men gruppvåldtäkten höll på i 8 timmar. Och man orkar till slut inte visa motstånd och säga nej hela tiden. Och det kommer vi titta på alldeles strax också. Vi kom till lägenheten runt 1 på natten och vid 5 på morgonen var de äntligen klara med mig. Vid 5 på natten var de äntligen klara med henne. Äntligen betyder att man har haft en upplevelse som är fruktansvärd. Man har inte haft roligt, man har mått dåligt hela kvällen, eller hur? Det var ordet äntligen. Oh, äntligen. Det tar kom en kille in i rummet. Han ville ligga vid oss och sova. Han la sig bredvid mig, så nu låg jag mellan 2 våldtäktsmän och kände gråtet i halsen. Den här personen som enligt henne har kommit in och lagt sig bredvid henne i lägenhet nummer 2 har inte varit med i lägenhet nummer 1. För att i lägenhet nummer 1 så är det bara Don V och hon som har gått till den här fest nummer 2. Så nu har han nyss kommit in i rummet, den här personen, enligt henne. Så hur kan han vara en våldtäktsman redan, alltså att hon ligger mellan 2 våldtäktsmän? Det är jättekonstigt. Men vi säger att det stämmer som hon säger, att hon ligger bredvid 2 våldtäktsmän. Morgonen skulle jag hem till Jönköping. Leo och hans kompis skulle skjutsa hem mig till tågstationen. Först skjutsade vi hem Leo och sen skulle hans kompis skjutsa mig till stationen. Jag var fortfarande helt neddrogad av all kokain de hade fått i mig och visste inte vart vi var. Kompisen frågade om jag ville röka innan jag skulle till stationen. Och dum som jag var så sa jag ja. Vi åkte hem till hans lägenhet och började röka. Här blir jag riktigt förbannad när jag hör detta, om jag ska vara ärlig. Man kommer till lägenhet nummer 2. Där det finns tjejer och killar. Och om man har haft en sån hemsk kväll och blivit grovt misshandlad, grovt våldtagen, säger man inte till först och främst någon av dessa: snälla hjälp mig. Snälla hjälp mig, jag har blivit våldtagen. De har kidnappat mig i princip. För det låter nästan som ett frihetsberövande också. Klart att man gör. Men den här personen som kommer och lägger sig bredvid henne, nu ligger jag mellan 2 våldtäktsmän, men ändå väljer man att åka hem till den personen och röka med honom istället för att få skjutsen till tågstationen. En tjej som har haft en sån hemsk kväll och äntligen är det över klockan 5 och nu får hon ett erbjudande att bli körd till stationen direkt, men väljer att gå och röka istället. Är det inte något konstigt där på riktigt? En tjej som får en sån chans, hon kommer springa, öppna bilen och springa om hon har varit med om en sån här sak som vi har fått höra i hennes historia. Han var till en början inte på mig som han hade varit samma natt och verkade helt okej nu.
Nu verkar han okej. Kan man verkligen tycka om en person som man anser har våldtagit en att han är okej just nu? Alltså... Nu ska vi kolla på en video där hon berättar vad hon tycker om Don V's beteende den kvällen. Sen kommer jag kasta fram två videor så får ni själv avgöra vad ni tycker. Leo var den som hade skadat mig mest och jag var så rädd. Men det var bara att göra det han sa. Jag vet inte om han ville straffa mig eller om han tyckte det var attraherande. Men som jag sagt hela natten, säkert 100 gånger, fortsatte jag att säga att jag inte ville och försökte visa motstånd. Hon försökte visa motstånd. Den här videon jag kommer visa nu här, det är en video som är tagen 03:51. Ska vi kika här. Jag spelar upp den igen. När man tittar på den här videon, då ser det inte så våldsamt ut. Det ser ut som att de har trevligt. Det som jag sagt tidigare, det ser ut som att det är ett kärlekspar. Hon kliar hans rygg. 03:51. 05:00 som hon berättade, så var det äntligen slut. Det minns ni va? Här är klockan 03:51. Vi kollar på videon igen. Sen finns det en annan video som jag även vill visa där man även kan se att det ser inte så våldsamt ut. Sen är det enkelt att säga, ja men tar man fram 2-3 minuter från hela kvällen, hur ska man veta vad som har hänt de resterande 8 timmarna eller vad det är för någonting? Det handlar om trovärdigheten. Det är det som avgör mycket. Har man varit ärlig i alla sammanhang? För har man inte det, då är man inte trovärdig. Vi slår på den här videon också. Hej, vi hälsar till min grabbar. Vem är det? Alex. Sisi. Tja, vad ska jag säga? På riktigt, jag svär. Jag menar allvar. Mitt hår, den står upp på armarna. Mitt hår står upp för att jag ryser i kroppen. Jag blir både förbannad och även ledsen. Jag känner inte Don V och jag känner inte henne. Men att försöka beröva någons frihet genom att inte berätta hur kvällen verkligen var, det gör ont igen faktiskt. Och det förstör även för andra som på riktigt har blivit utsatta. Det förstör jättemycket, för att tänk nästa gång en förhörsledare ska hålla ett förhör med någon som på riktigt har blivit våldtagen. Då kanske de tänker på historier där den som ska ha varit offer inte har talat sanning. Det är synd faktiskt. Jag sätter på den här videon igen för jag tycker att den är jätteviktig faktiskt. Hej, vi hälsar till min grabbar. Vem är det? Alex. Sisi. Tja, vad ska jag säga? Och detta är också nästan strax in till klockan 05:00. Nu ska jag ringa en tjej som heter Johanna som har varit med om en våldtäkt för många år sedan. Och jag tänkte bara fråga henne lite hur hennes reaktioner var strax efter våldtäkten. Hallå. Hej Johanna, det är Nabbe. Hej, Nabbe. Läget, är det bra? Ja, det är bra tack. Det är varmt in i helvete bara. Jag förstår. Du, ja. Jag tänkte fråga dig. Jag spelar även in det här samtalet.
Och du har ju varit med om en våldtäkt för många år sedan. Ja. Och jag vill egentligen bara fråga dig. Veckan efter våldtäkten, eller månaden efter, hur kände du som människa? Hur, var du aktiv på sociala medier, la ut bilder, eller hur var din reaktion helt enkelt? Så de första veckorna så pratade jag i stort sett bara med min familj och min dåvarande sambo givetvis. Och mina närmsta vänner, jag gick ju inte ut, alltså jag gick ut i trädgården. Det var vad min att gå ut var. Mm. Och sociala medier fanns inte i mina tankar överhuvudtaget. Mm. Sen någon månad senare, då hade jag väl börjat våga gå ut med hunden i området liksom. Men fortfarande, jag satt inte och tog massa bilder och satt inte på sociala medier. Jag hade kontakt med de som står mig liksom närmast. För jag vill inte ha att göra med omvärlden överhuvudtaget. Jag mådde så pass dåligt. Det är ju en traumatisk grej. Det sätter ju så grova spår i det. Och just den närmsta tiden, då är du ju som skörast också. Mm. Innan du hinner ens bearbeta skiten om vad det egentligen är som har hänt. Jag förstår. Så jag var inte fungerande. Jag var inte riktigt människa den första halvåret. Mm. Sen förstår jag att alla bearbetar trauma på olika sätt. Men det är många som ställer sig frågan, hur kan en tjej som har blivit gruppvåldtagen gå ut på TikTok någon dag efter och vara hur glad som helst? Detta är ju från 16 november, alltså cirka en vecka efter, enligt henne, gruppvåldtäkten. Och även på Instagram lägger man upp bilder den 18, den 22 november och även 1 december. Nu ska jag spela upp röster här från den kvällen, så får ni själv bedöma om det låter som att någon håller på att bli våldtagen eller om det är i samtycke. Jag vill inte egentligen behöva spela upp sånt material, men jag känner att jag har en skyldighet till det. När jag ser att någon ligger ner och folk sparkar på den personen, då känns det inte mänskligt att stå och titta på när man har tillgång till bevis som visar motsatsen till det som sprids idag på nätet. Jag lovar ni. När ska jag få den i mig då, säger hon där. Den är helt hård. När den är helt hård, säger han. Just det. Du tycker om sakta, va? Jag behöver bli kåt. Vill du ha den i dig? Mitt hår, det står upp på armarna. Det är hemskt att man ska behöva dela med sig såna här saker, men det är även hemskt att någon kan bli mördad, för att alla vi människor hatar våldtäktsmän och pedofiler. Det är det värsta som finns. Tänk om någon ser honom ute och har köpt hennes historia. Någon kommer skada honom. För vad? För att man lyssnar på någon och sket i att både polis och åklagare la ner fallet. Man sket i det och man sket i att lyssna på honom. Man tog ett eget beslut. Nej, han är våldtäktsman. Det är inte rättvist. Om
han hade varit skyldig till en våldtäkt så hade inte polisen släppt han efter förhör. Det förstår ni väl. Och det har inte förekommit någon grov våldtäkt heller. Det har inte. Men jag tycker inte att ni ska bli sura på henne eller hata på henne. Hon är en ung tjej. Hon kommer säkert starta sen en live eller lägga upp i sin story, sina förklaringar. Men jag kan svära på allt jag tror på. Att Don V inte har våldtagit henne. Ni får tycka vad ni vill om mig. Ni får tycka exakt vad ni vill om mig. Och vill ni anmäla mig för något, anmäl mig för vad ni vill. Jag har redan kollat upp detta med advokat och jag får spela upp såna här saker. Ni får göra vad ni vill, men för mig, jag mår bra av att jag har kunnat hjälpa en människa. Jag mår bra av att det finns säkert en 90% som kommer ändra uppfattning när jag har sett allt detta som jag har lagt upp idag. Elvis betalat. Ja, vi ska snacka om Elvis nu, ha? Ja, han har betalat, men jag hotade sönder honom så till slut han betalade mig. Jag får allt som jag vill, ha?